istället tillfället att genomföra ett enormt projekt för Arundas barn och ungdomar. Min dag brukar börja ungefär 5 på morgonen. Vissa dagar så brukar jag ta en lättrunda innan jag åker till jobbet. Sen jobbar jag som rektor för 2 skolor, så att dagen är ganska full. Mycket att göra, mycket möten. Sen blir det eftermiddag och då är det dags att ta sig hemåt och skjutsa barn på träningar eller ha träningar själv. Både gymnastiken eller flygplatsen. Alltså, hon får mig känna mig speciell när jag tränar. För att hon liksom vill alltid att jag ska liksom få så bra träning som möjligt. Alltså jag är alltid glad att träna med henne för att hon visar liksom just allt det jag ska göra. Hon är mer än träna med mig, så hon betyder jättemycket. Så brukar jag försöka hinna med också att ta mig till stallet och till hästarna. Ibland är det, och ibland så är det bara att se över och mocka eller göra någonting annat. Det var för ungefär drygt ett år sedan som vi skulle ut och rida. Det var jag och så hade jag min dotter Ide och sen hennes kompisar tillsammans med sig. Och vi hade varit ute och ridit i skogen och var på väg hem och kom förbi några hus där borta där det fanns en robotgräsklippare. Och direkt så såg jag på Kemis att hon blev rädd. Och då liksom, Kemis bara vände sig och liksom vände av henne och liksom satte sig på henne och man såg liksom så typ, blev nästan sparkade i huvudet. Så att när jag låg där så kände jag verkligen att gud, det är min sista stund. Jag tänkte ju att mamma dör nu. Jag har ingen mamma. Jag dör. Ja, efter olyckan så blev jag sjukskriven en längre period då, på grund av hjärtskakning och bröstbenet och nyckelbenet som blev skadat då. Till en början så låg jag i säcken, men sen är jag en rastlös människa så att jag fick tråkigt och jag började tänka väldigt mycket som man har tid för. Och då tänkte jag att ja, men vi skulle kunna försöka söka pengar till en ny fridrottsanläggning här i Arlunda. Det var ett bakslag, det gäller att få ihop alla pengar, men hon har fortsatt jobba och fortsatt. Det var en period där jag tänkte att nej, det är upp. Jag sa det till min dotter att du får åka in till Uppsala och träna där. Och sen med dem så går mamma på köpcentret under tiden. Då sa hon att då slutar jag. Och tänk på alla andra barn. Jag fick ta mig en funderare igen. Det är klart att jag måste tänka på alla andra barn. Och vi gjorde en ny ansökan.